Ja, här ligger ett träd mitt i vägen. Fick man användning för sågen också. Det var ju bra. Massa träd och grenar som hänger ut över vägen här. De har förmodligen knäckts av snön. Det var ju en rekordvinter där uppe. Så det verkar inte som någon har röjt vägen här sedan dess. Bilen mår inte så bra, jag kan säga. Befinner mig i alla fall några mil utanför Sundsvall. Och är på väg ner till Mjällån. Och Mjällådalen som jag ska paddla. En väldigt speciell plats. Unik på många sätt. Och riktigt vacker. Så att jag ska parkera bilen här nu. Och packa ihop utrustningen, pumpa upp min packraft och bege mig av helt enkelt. Det ska bli jäkligt spännande att se hur det ser ut här nere. Hola. Ringlar den fram. Som en orm ringlar den fram. Ser ut att vara mycket vatten. Jag ska inte slösa bort tiden nu. Jag vill bara packa upp grejerna och ge sig av. Dalgångens historia började för 550 miljoner år sedan när Alnövulkanen skapade en lång, djup och smal sprickdal i berggrunden. För 10 000 år sedan, när inlandsisen började dras tillbaka, rann en stor isälv i dalen och fyllde den med enorma mängder grus, sand och mjäla. 1000 år senare gjorde landhöjningen att älven vände norrut. Kvar blev ett mycket mindre vattendrag, den nuvarande Mjällån. På sin väg till havet slingrade den sig i sidled över den plana marken och gräver hela tiden nya fåror. Landhöjningen gör att den också gräver sig neråt, vilket skapar åfåror, höga rasbranter och terrasser på olika höjdlägen längs med ån. Hittills har man dokumenterat 105 rödlistade arter och 141 signalarter. Trots detta har Mjällådalen inget formellt skydd idag, men det finns planer på att göra dalgången till ett naturreservat. Oj, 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 kolla här.
Här har vält ett helt stor gran rakt över ån. Det värsta är att det går knappt att gå i land. För det är som kvicksand. Men här verkar vara lite mer grus. Här ligger granen. Det är ingen dålig gran som har ramlat här. Det har varit ordentlig vårflod här, måste det ha varit. Men det är det som är grejen med den här ån. Den formas hela tiden för varje år. Stränderna består av sand och grus bara. Så vattnet formar ju stränderna väldigt lätt. Och här ser man ju verkligen hur vattnet har dragit med sig träden som har stått närmast kanten. Ett jäkla plockepinn här. Och är det någonting som är farligt så är det just träd som ligger i vägen. I forsande vatten. Gäller att ta det lugnt här. Väldigt lugnt. Här ligger det träd överallt. Man vill inte dras in. Få båten punkterad. Jäkla skillnad i luftfuktighet. Dalen ligger ju så djupt nedskuren så det samlas ju fuktig luft här nere. Det känns nästan som en regnskog. Härlig vildmarksfeeling alltså. Det här är verkligen en fin å alltså. Mera träd. Ja. Här ser ni i alla fall exempel på sandbankar, som små öar som bildas när vattnet far fram och hittar nya vägar. Och här är ganska bra tältplats faktiskt. Här är marken hård och fin, fast och fin. Men det kan ju bli högvatten så man får ju hålla lite koll på väderprognosen. Ja, man börjar förbi det här då. Perfekt fart på den här ån. Kan verkligen njuta av naturen till max. Bara flyta med här och lyssna och titta. Spana. Man paddlar så sent på kvällen så händer det faktiskt att man får se en del vilda djur. En bäver.
bäven. Hitta bäven. Oj, oj, oj. Vad sa du? Det här var nära. Se om man är nyfiken och följer efter. Det börjar bli kyligt. Här framme så ligger det kvar faktiskt en del stora snöfläckar. Trots att det har varit över 20 grader varmt i flera dagar i rad nu. Så här nere så är det fortfarande rått och kallt. Se om den där bäven tog vägen. Bävrar kan ju vara lite aggressiva. Man kommer för nära. Ska vi se. Snö. Och jag ska reka en fors här. Vågar inte riktigt köra den utan att kolla hur den ser ut först. Här är forsen. Var inte så farligt. Lite stenar här och var. Men det här är inget problem att köra. Får hålla sig i mitten ungefär där. Det går nog bra. Kallt. Klockan är 11:30. Det blev en sen paddling idag. Nu har jag i alla fall hittat en plats här som jag slår upp tältet på. Det är perfekt här. Det är skönt med det. Varmt i magen. Krypa ner i sovsäcken. Där. Det är lite käk nu. Jag var ju bara tvungen att ta en öl här. Fira att äventyret är igång. Fått upp min mysiga lykta här i taket. En riktig stämningshöjare. Den lyktan har jag haft i 10 år tror jag. Ja, en kort summering av den här dagen då. Dagen börjar ju med ganska... Det var lite knepig paddling i början för det var mycket hinder i vattnet. Många träd som hade ramlat över ån som jag var tvungen att börja förbi. Men det var kanske 2-3 ställen man var tvungen att börja förbi. Men sen var det jättefin paddling. Och en hel del små roliga forsar. Och jag kunde faktiskt paddla allihopa. Jag bar inte förbi en enda fors tror jag. Kanske en. Glöm bort. Men det var ganska lättpaddlat faktiskt. Sen var jag tvungen att gå i land nu här. För att det blev för mörkt. Jag paddlade inte klockan 11 på kvällen här. Så att
Det har varit lite för riskabelt. De sista två forsarna här, de var ganska steniga och jag såg inte stenarna. Det var riktigt mörkt. Så jag tog beslut att gå i land och slå läger. Det känns som en bra eller ett klokt beslut. Så nu ska jag käka lite här bara. Sen så krypa ner i sovsäcken och sova. Jag var på gång igen. Härlig varm dag. Strålande väder. Men det var kallt i natt, det kan jag säga. Det var riktigt rått och kallt. Frös lite grann faktiskt. Nu är det skönt. Just nu är jag på väg ner till ett område med nipor. Det är som en kanjon med branta sandsluttningar. Här var en massa djurspår. Alltid lika spännande att gå i land och se vad det är för djur som har gått ner i vattnet. Och enda ställe jag har gått i land på så har det faktiskt varit massa olika djurspår. Kommer ner hit för att dricka och leta föda. Sådär, dags för lunch. Och jag passar på att visa en smidig vattenrenare som är med på den här turen. I sån här vattendrag så kan man ju oftast dricka vattnet bara rakt upp och ner utan att rena det. Men i den här ån så finns det väldigt gott om bäver. Och bävrar kan ju sprida parasiter. Det ligger också en del jordbruksområden i närheten här. Som kanske skitar ner vattnet, man vet inte. Så att det kan vara bra att ha med sig en vattenrenare om man är osäker. Jag kan visa här. Den vattenrenare jag har med mig här är från Grail. Den består av två muggar. En mugg som jag har fyllt med vatten här. En vanlig plastmugg. Och sen en mugg till här med ett filter i botten. Och det jag ska göra nu är att jag ska trycka den här muggen med filtret ner genom den här muggen så att vattnet går igenom filtret här och in i den här muggen. Och när jag gjort det så är vattnet renat och klart. Jag kan demonstrera här hur det går till. Jag har alltså fyllt upp till linjen här med vatten. Har jag filtret. Trycker man igenom så här. Och vips så har man, vad kan det vara? 4 deciliter i alla fall. Rent vatten. Smakar gott. Lite skog i eftersmaken, men det är som det ska vara.
Bara skruva på locket här sen. Sen kan man ju... Har man liksom en hängare här, ska man hänga den här på packraften eller ryggsäcken om man vill. Och man behöver egentligen bara den här som sin vattenflaska. Så det är väldigt smidigt faktiskt. Nu så ska det bli lite käk här, tänkte jag. Kommer det flera sådana här. Det är som en liten canyon här. Det kommer vara många sådana här höga branta sluttningar upp på sidorna. Ja, då var paddlingen över för den här gången. Jag har precis gått i land här vid en grustäkt. Här väntar jag på min skjuts. Jag ska få skjuts tillbaka till bilen. Det var en vänlig kille här från Sundsvall som ställde upp och skjutsade mig. Det tackar man för. Ja, den här ån har ju varit helt magisk att paddla. Otroligt vacker. Man får ju se till att paddla när det är högvatten, för det är en hel del forsar. Men en perfekt helgtur skulle jag säga. Så nu ska jag packa ihop här bara. Och dra vidare till nästa plats som är Helvetesbrännan. Ett vildmarksområde som jag har hört ska vara helt fantastiskt på många sätt. Så... Det ska bli kul att få uppleva den platsen också. Så häng med! Jag är på väg in i Helvetesbrännans naturreservat. Nordviken, Bensjön. Vad är det som har hänt här egentligen? Kan man söka skydd? Och den luktar för jävligt. Tog sig hit utrustade med en påse bilar, snus och en vattenflaska.